Klart. Ett. Två. Kör. Då är de iväg till dagens kval och premielopp. Samtliga ser ut att vara felfria från start. Och det är ett Alexis Sonja som är snabbast till ledning. Lite luft ner till två fotofighters. Tre Lövdala Ichiman finns där bakom som tredje. Denna trio som skakar av sig resterande som finns en liten bit bakom. När närmast hittas duon 5 National Lady och 4 Stormy Vareko. Då har vi galopp för två fotofighter när ett Alexis Sonja ska upp för halvvarvspasseringen. 500 meter som klockas till 21,7. Nästa tid den klockas till 1.32. Sedan kommer vi även upp till, jag får ta duon längst bak som alldeles strax kommer upp till sin halvvarvspassering, gör det till tiden som ligger på 2.04. 2.04 till duon längst bak alltså, 12 Gärda HL och 13 Slott Ketchup. Det är ett Alexis Sonja som har dragit undan och ska upp för 1000 meters passering, gör det före 3 Lövdala Ichiman. Sedan är luckan ner till resterande där bakom 5 National Lady, 4 Stormy Vareko och även 6 Lyckans Starlet. 1000 meter är framme på 1.20,6. Nästa 1000 meter ligger på 1.31. Sedan är det nästa gäng som kommer upp för sina 1000 meter, gör det på 1.37. Sedan har vi också sista duon, 12 Gärda HL och 13 Slots Ketchup som ska få sin 1000 meters passering. Det är 10 Sidskogens Tilly som är snabbast från 21.80 så här långt. Även en 9 Vinpila. Sedan följer 8 Islon Loke, 7 Högbent. 1000 meter längst bak klockas 2.03,5. Sist av 21.80 hästarna är 11 Porskongen som har varvet kvar. Och då kommer ledaren in i slutsvängen. Det är ett Alexis Sonja som fortsatt leder det hela. Gör det före 3 Lödala Ichiman. Och då har avslutade duon 13 Slots Ketchup med 12 Gärda HL på utsidan varvet kvar. Thomas Pettersson, han kommer nu in för upploppsraka med ett Alexis Sonja. Gör det att kort före 3 Lövdal Ichiman som finns kort där bakom denna duo nu på upploppsraka. Sedan har de lucka ner till 6 Lyckans Starlet som har 5 National. Diskvalificerad häst nummer 11, Porskongen, Peter Eriksson. Inför upplopp kommer nu även premietrion 5 National Lady invändigt. Mitt i banan finns 4 Stormy Vareko, 6 Lyckans Starlet mellan hästar. Sedan är en bit ner till nästa häst, det är 10 Sydskogs Tilly. Däremellan även 2 fotofighter. Meter till mål nu för 10 Sydskogs Tilly, sedan luckan ner till resterande. Kommer 9 Vinpila följt av 7 Högbent och 8 Islon Loke. Det var Porskongen 100 meter kvar och sen är det avslutade duon som närmar sig upploppsrakan 12 Gärda HL som har 13 Slots Ketchup invändigt. Avslutande duon kommer nu in på upploppet.